Det som är på platsen här är en boplats ifrån åtminstone vikingatid. Men vi tror att den även är äldre än så. Att den kanske anläggs eller grundas då på 500-talet efter Kristus. Det är en gård som innefattar flera hus. Allt ifrån ekonomibyggnader till kanske nya huvudbyggnader. Så det vi söker efter är då stolphålen till långhuset. Och ofta i ett sånt här långhus fanns det också en centralt placerad härd. Här till exempel har vi ett hus som är på syll. Du kan ana som att det är en rektangel eller fyrkant här. Men att urskilja varje hus när det finns kanske hundratals stolphål, det blir en utmaning för oss. Och under sensommaren ska vi börja undersöka de konstruktioner och de hus och gravar som vi har påträffat. Vi kommer ha visningar. Vi kommer även bjuda in skolor för skolvisningar för deras elever. Och då är det främst årskurs 4-6 som vi inriktar oss mot.